Hej alla ni Palestina vänner! Idag blir det del 3 i samarbetet med AKO-san. Idag kommer jag döda en myt om solkräm, men först så ska jag ha lite solskola med Johan och barnen. Min kära man, han är ganska brun och blir brun väldigt lätt och tycker inte att han behöver någon solskydd. Men nu har han kommit på att han kanske blir rynkig om han inte har solskydd. Så lite grann ska han få. Och då tänker jag den här, som är med solskyddsfaktor 10. Förutom att skydda så gör den också så att brännan liksom varar lite längre. Den uppmuntrar kroppens, hudens egen förmåga att hålla sig brun. Så den ska han få till sin kropp och kanske lite i ansiktet också. Är jag vit nu? Nej, du är inte vit. Vet du varför? Nej. Därför det där är ett sånt här kombinationsfilter. Aha. Som är skyddet. Okay. Och då blir man inte vit på det viset. Vit blir man av det som heter partikelfilter. Jaha, men det känns väldigt skönt faktiskt. Ja. Sen kommer vi då till Ennis. Och han springer runt mycket ute. Och det här är min absoluta favorit på honom. Vi använder den varje dag och kan ha en likadan tub på förskolan. Det är solskyddsfaktor 50. Men den är väldigt lätt att smörja på för att det är sånt här kombinationsfilter. Så den är inte så trög utan den är väldigt lätt. Och den smörjer jag hela honom med. Så får han också ibland ett stift. Typ på läpparna, ögonbrynen, näsan. Det är lite som läppstift och det tycker jag här är kul. Så det kan man ganska lätt köra på. Det där var Ennis, nu kommer vi till Idde. Hon är, som ni har sett innan kanske, väldigt svår att smörja in. Hon tycker inte det är kul. Men då har vi kört den här sprayen på henne. Och det tycker hon är lite roligt när man sprutar. För då händer det liksom någonting. Och det är den som funkar bäst på lilla Idde liten. Och jag har haft hud innan som har blivit brun ganska lätt när jag var tonåring och sådär. Och jag brände mig inte särskilt mycket. Nu har det förändrats lite, jag brände mig ganska lätt. Vad kör vi till mig då? Jo, solskyddsfaktor 20. Sån här sun milk. Den är också väldigt lätt att smörja på. Den kör jag på kroppen. För ansiktet kan man köra den här. Solskyddsfaktor 30. Den kan man ha istället för sin vanliga ansiktskräm. Typ så. Och sen om man vill ha smink kan man ta det ovanpå. För den här går in i huden och återfuktar och allt sånt där, ni vet. Det här stiftet brukar jag köpa mig själv också. Runt munnen framförallt. För jag har lite lätt att få munsår när jag är i solen mycket. Så då kör jag runt munnen så här. Typ så. Det är ganska bra. Sen ibland får jag munsår på kinden ändå så är det skitsamma. Vad kommer du med? Solkrämen. Solkrämen. Någonting som är med alla de här, det är att de är very water resistant. De håller ett bad och så, men själva effekten av solskydd går faktiskt ner för varje gång man badar. Så att man bör ändå smörja in sig igen efter att man har badat. Och vad är det för en myt jag skulle döda idag? Jo, jag har länge trott, och många tror nog som jag, att man ska ha solkrämen i kylskåpet. För där håller den sig och så här, har man den utanför kylskåpet då håller den inte till nästa år. Så efter ett år så måste man slänga och köpa nya. Det stämmer inte riktigt. Att ha dem i kylskåpet, det gör ju att de blir väldigt kalla. Och sen så tar man ut dem och stoppar dem i strandväskan eller någonting. Eller har dem i trädgården och så blir de väldigt varma, ligger i solen. Sen så kommer man hem eller in, sätter in i kylen. Och så temperaturen liksom skiftar väldigt mycket. Det är inget bra för solkrämen. Så det är faktiskt bättre att ha den i rumstemperatur hela tiden. Än att den ska skifta sådär fram och tillbaka. För då håller den längre. Och behöver man då slänga solkräm efter ett år? Nej, det är inte heller säkert. För det man kan göra är att lukta. Då lukta. Hur luktar det? Ja, men det luktar bra. Då kan jag använda den detta året också, för den är lika bra i solskyddet. Jag luktar på denna då. Nej, den luktar lite konstigt. Ja, men då kanske jag inte ska använda den. Så slänger jag den och köper en ny sån. Oj. Så sunt förnuft när det gäller solkräm. Kasta inte massa flaskor bara för att du tror att man inte kan använda det året efter. Utan lukta och kika på det så kan du kanske använda det igen. Men det är ju dumt att slänga.
Det var allt för denna solskolan. Vill ni köpa Akos produkter så finns det länkar här under i videobeskrivningen. Jag vill påminna om att det finns ett nytt moment här på Nyporstina-kanalen som heter Nyporstina listor och tipsar. Och det kommer avsnitt på torsdagar. Och där får ni listor och tips, helt enkelt på högt och lågt. Prenumerera på kanalen, jag vill ju ha fler prenumeranter såklart. Kommentera gärna och gilla, för då blir jag glad. Hejdå!